jag känner mig väldigt tilltalad av ditt, och så ditt poetiska sätt att vara tyst också. Att det kom tystnader där man kunde umgås med dina tankar. Det var väldigt fint, tycker jag. Vet du vad du sa första gången när du såg oss, när Bob Nej. Var med? Nej. Och det var i den här lokalen. Ja, ja. Exakt här. Då sa du, det märkliga med er är att det är som om ni inte liksom har, det är som om ni gör några grejer som är jättespännande. Och sen tar det 3-4-5 minuter innan det liksom börjar om igen. Mm. Ni har långa, långa perioder där det inte sker någonting på scenen. Ja. Och det är väldigt märkligt. Du sa att det var modigt, då tänkte jag, då kan det inte vara att hon tycker att det är helt kass. Nej, men då kan jag bättre formulera mig idag att jag tyckte mycket om det. För att ja. det händer ju någonting om du rör dig, eller det är mättat av saker som man kan fortsätta att fantisera om. Men det ger space. Man får tid att fullborda bilder som du har skapat. Mm. Jag tyckte väldigt mycket om det. Det var som en, det kändes som en kort föreställning. Mm. Ja, så här kan vi hålla på. Det här var roligt. Mm. Ja, just det. När du skrev till mig så tänkte jag, ja, nu måste jag kolla upp det och rulla på mig. Berätta om det här med skolan. Ja, och då så skulle jag förbereda mig lite, för jag visste inte vad ni ville prata om. Ni kanske ville fråga Robert om hans arbete och så, men eftersom det är lite fritt. Och så tittade jag på de här två skolfilmerna. En är typ 25 minuter och en är typ 8 minuter. Någonting. Och det är fantastiska skildringar av ganska surmulna elever, vad som händer dem när de får göra teater med er. Och teater och konst, väldigt mycket teater och konst. De får måla, de får trumma och de får sjunga och de får dansa och de får skapa ett ämne. Och sen har du återvänt till vissa elever som du har haft, och de minns det här som den roligaste perioden i sitt liv. Som här unga, korta liv. Det är väldigt tänkvärt alltså, för att det, när man är engagerad i det här och är ute i skolor och gör saker med barn och unga och är med om det, då blir man sådär att man vill vittna, man vill ta en fackla och springa runt till alla politiker och säga hörni, alltså här det händer. Men de är ofta uttråkade, tycker jag, där med skolteater. Ja, ja, det låter väl bra. Orkar inte ens höra om det. Och det är så otroligt sorgligt därför att man kan se människor förändras av vuxna, möten med vuxna människors passion för konst. Jag gjorde också ett konstprojekt och då fick jag inga pengar till det plötsligt. Jag tog tillbaka min teater med en massa bråk och så ville jag göra ett konstprojekt. Jag ville lära ut att man kan bli konstnär. Det är också ett yrke. Inte så att alla ska bli det, men man skulle erbjuda det som en möjlighet. Som Malevich och Chagall som ville att hela Vittep skulle... Ja, precis. Vi skulle göra en konstskola. Men då fick jag avslag av Allmänna arvsfonden och sa att det är inte socialt. Mm-hmm. Och vi gjorde det ändå. Det är ju moralen man kan lära sig det. Man gör det ändå. Man gör det på det. Och då reser vi runt i konsthallar med en berättelse om en kvinnlig konstnär som heter Leonora Carrington. Så spelade vi den. Och sen efteråt så arbetade skådespelarna med publiken. De kunde välja mellan att jobba med masker eller skriva eller bara sitta och prata. Och det var ett sätt att bara berätta om konstens villkor. Då samarbetade jag mycket med konstnärer på högskolan. Alltså, för de är ju helt annorlunda än skådespelare. De har ju en väldigt självkänsla, målare. Och de är utbildade på ett sånt sätt så de tycker de är någonting. Medan vi i teatern är lite mera, ja inte du, men vi andra, vi är lite mera, skolorna har undervisat en grupp människor att kunna göra mycket olika saker och inte främst konstnärskapet. Mm. Men på högskolan, där är de ju mycket kaxiga. Så när mina skådespelare träffade dem och vi skulle göra research inför konstnärskapet, då mötte vi verkligen självmedvetna, fattiga men självmedvetna personer som var helt övertygade om att de hade någon mission och de ville inte att man skulle förklara någonting heller. Där tycker jag att det är fel. Jag tycker det är bra. Så att jag tänkte att du var mer som Karl Derker nu. En sån här människa som står i en stor konstvärld och kan berätta om sig själv och kan berätta om konsten och kan informera och kan också göra bara fantastiska analyser om någonting. Karl Derker var en stor konstguide, alltså en speciell. Men jag känner inte till honom. Du har aldrig sett honom. Nej.